Oj, där körde mitt hus. Tjo, vad du blir eller? Men vem är du? Du får inte veta. Hur kom du in? Du får inte veta, alltså vänta, jag skulle fråga dig också först. Va? Du har ingenting man kan inte tjova. Alltså jag bara tjovade, jag bara tog den här kittlin alltså. Men hur kom du in? Du får inte veta, lyssna du. Och vem är du? Alltså kan du berätta mig? Alltså jag skulle bara, det är bara en kittlin och sen jag är i brödshov. Jag tar bort också min sko. Alltså kan du komma och öppna dörren till mig alltså? Nej. Va? Kan du säga här pistola? Jag kommer att slå dig. Okej. Öppna den här dörren först. Varsågod. Du, spela med mig nu. Ha? Spela med mig nu.